natur söt, var livet och är skönt. Och helst på campingnöte, där gräset lyser grönt. I somras ut i grönskan, en gång jag stod mig ned. Med blott den enda önskan, få sitta ut i fred. Men när man talar om troll så står det i farten och där stod Saxon själv. I egen hög person, tror jag det. Han backar på kretet och tittar på gräset om det middag hjälp. Upp på ett bitespel, det är bra det. Det lyckas ingen med gitarrian att vinka in på stadions röda plan. Och när vi talar om stans och korna i farsen och deras mål de är, gör Bergvall också bet, tror jag det. På samvete och heder, jag deklarerar det. Och var och en av eder, mitt ord får det hem. Jag skrev i andra tankar, att inkomsten var noll. Men samvete det bankar, vid tanke på kontroll. Och när man talar om trollet så står det i satsen. Och där stod chefen själv, i egen hög person, tror jag det. Alltså jag ser att ni falskt deklarerat i det San Janssons spel. Det är en snygg juvel att ha det. Jag kommer nu att tänka apropå det samveten som borde målas grå. Att när man talar om skatten står Isak i farsen som deklarering skall. En äkta Grynevall, tror jag det. Det händer nog de flesta att någon gång man får för mycket av det bästa. Det hände mig igår när andra inte ser mer än vita möss och den. Ser jag Fredrika Bremer, det är inte bättre det. Men när man talar om trollet så står det fast och där så gumman själv i egen hög person, tror jag det. Hon dängde och blängde, jag hängde och stängde på en kämp och tyckte så att gumman min var tog, men vad var det? Jag får förstå äldre av alla män. Det är nog dumt att vara gift med en. Men när man talar om gumman så svärmor i fastan och vet detsamma som att man kan vända om, tror jag det.